Vi säger varmt välkomna till säsong nummer tre utav karriärläget med IFK Göteborg här på IFK 24. Vi ska hoppa rätt in i det och varför är du så jäkla stressad? Noel? Jo, jag ska berätta varför för vi ska kontakta speciella om att köpa Emil Holm till våra kära IFK Göteborg. Han ska tillbaka. Emil Holm ska tillbaka. Han är värderad upp till 6 miljoner euro 60 miljoner ungefär. Jag tänker lägga ett bud på kanske 5 mot 2, se vad han säger, Specias eh, företrädare här. Kan vi komma överens om det? Ja, oh, nej, du kunde vi betala, betala mindre där kanske. Kanske kunde betalt mindre där kanske. Men eh, ja, Emil Holm, ja, <går> jag tar det. Jag tar det. Emil Holm ska inte klubben för den här säsongen. Vi har Champions League fotboll. Vi ska bara ösa på här. Vi ska bara ösa på här. Idag kommer hela säsongen. Att finnas med i detta avsnittet. Det kommer inte bli så jättemycket allsvenskan. Vi fokuserar på Europa. Det kommer bli en del allsvenskan till början här nu I Europa som inte har gått dragit igång än. Men ja, det blir mycket matcher, mycket Europa och ja, hela säsong tre ska egentligen spelas i dagens avsnitt. De här pengarna går vi att la med på, va? Ja, det gör vi. Vi går med på det. Emil Holm, welcome, welcome till Göteborg. Älgen is back. Älgen is in town alltså. Här rullar han in. Sicken grabb, Sick På deadline Day har vi gjort klart med Emil från Specia 5,2 miljoner. Och vad får vi för betyg på den här affären? C. Ja, då får vi bolla jobbet. <laughs> då får vi bolla jobbet i alla fall. <laughs> Det är alltid skönt. Det är alltid, alltid skönt. Och mer har vi får två nya scoutrapporter härifrån Frankrike. Sebastian Blondell ser ut att kunna bli bra. Filip Coutrier ser inte ut att kunna bli bra. Gabriel Louis inte lika bra och Maxim Roja kommer inte bli något vidare heller. Eh, och om vi hittar någon vänsterback från England, det har vi redan hittat en sköning, här har vi två bra tillverkare som. Alexander Graves och Tyler Hunt. Jag gillar namnen, jag gillar namnen, jag gillar namnen, då är man hemma. Har man ett bra namn då är man, då har man halva inne på mig alltså. Jamie Bolton, 60-ratad redan. Välkommen. Välkommen upp till A-laget och laget den här säsongen. Hörni, jag vet inte om jag kommer behålla kanel på plan jättemycket. Jag tror nästan jag kommer vilja spela Sanders uppe på vänsterkanten och Muccoli eh, i den offensiva mittfältarrollen. Så gör vi om han till det i eh, truppnavet här eh, direkt faktiskt. Det tar ett år, det kan han ju glömma. Det kan han glömma. Hur ser Max Sanders ut? Här då? Kan han spela på den offensiva mittfältarrollen utan att vi ska ta en evighet föran att eh, komma dit. Nej, det tar lång tid också. Äh, då får vi hitta en offensiv mittfältare istället. Då får vi hitta en offensiv mittfältare istället. Vi hade han Korea som faktiskt har eh, blivit 67 ratad. Eh, han kan ju spela offensiv mitt. 92 veckor. Vi, vi sätter han där på så får han träna och så får det ta den tiden det tar eh, känner jag. Och. Eh, ja, Emil Holm ska givetvis vara i startelvan. Han skulle göra om till högerback också, det glömde jag. Eh, men annars så ser det ut ungefär så här. Eh, Canel kanske kommer få spela lite. Vi kommer köra ungefär som förra säsongen. Då känner jag nu till en början i alla fall. Sen kanske skicka ut scouterna och leta efter en offensiv mittfältare. Eller om vi gör så här. Lukas Bergvall där och eh, Peters in där så får Canel spela på bänken till en början. Så gör vi. Eh, vi går in till truppnavet och gör om Emil Holm till en högerback. Det är där vi kommer spela han. Och nu har vi en del försäsongsmatcher här i en föreslagsturnering där vi kan faktiskt vinna lite pengar. Så jag öser på med den så återkommer jag när den är färdig och sen så har vi lite Svenska Kuppen, Den vill jag faktiskt spela om Cam. Svenska Kuppen på Gamla Ullevi, Värnamo i första matchen. Vi är, vi gick det, vi obesegrade i gruppspelet i försäsongsturneringen, men två och kryss och en vinst vi räckte inte till final riktigt. Så det var, det var det med den i alla fall. Men nu Svenska Kuppen, Ska vi ta hem den i år? Kan vi ta hem den i år kanske? 4-1, Ronny Bargi, Bergvall, Ronny Baradji med ett hattrick. Sicken grabb! Sicken, sicken grabb! Och mot BP på bortaplan. Tänk att ta in Max Anders istället för Mokolli. Eh, Lindqvist kan få spela istället för Sebastian Hausner så de får lite speltid gubbarna. Eh, nu åker vi bortaplan mot BP och vi tar tre poäng även där. Fasiken var gött! Det är viktigt. Lukas Bergvall och Ronny Bargi. Lukas Bergvall kanske ska spela på den offensiva mittfältarrollen. Det kanske gynnar han ganska bra. Och där gjorde vi om Emil Holm till en högerback. Då lägger vi den utvecklingskurvan på honom. Vanlig höger vänsterback bara så ska vi se. Hoppas på att han kan. Eh, hoppas han har den potentialen han har i verkligheten. Och nu är det match då på hemmaplan mot Malmö FF. Eh, den viktigaste matchen i gruppspelet. Vinner vi denna så borde vi. Ja, då är vi klara för gruppspel eh, eller för slutspel rättare sagt i eh, den här svenska kuppen. Ska vi se? behöver vi göra en ändring eller? Nej, nu spelar vi med eh, det bästa vi har känner jag. Varför inte? Och vi tar inte tre poäng vi behöver. Ta Ali. Ah, fasen också. Ronny Bardio, Bergvarg och Washington Bally i alla fall. Räcker dock våran insats till ett slutspel? Kanske? Jajamän, det gör det. Vi har Elfsborg i en kvartsfinal i Svenska cupen så att eh, chansen finns fortfarande. Chansen finns fortfarande för att kunna ta. Svenska cupen guldet. Sulle ut Max Sanders in på anfallarrollen där tror jag. Eller ska vi sätta upp med kanske? Nej, vi sätter upp Max Anders där och så Mekolli får stanna kvar på kanten. Och så kör vi Maxander som är renodlad anfallare i den här matchen. Hoppas det löser sig. Hoppas det löser sig. Och det gör det. Med i Tronsen och Tronsen med två baller, Kul för honom. Kul för honom. Nu när vi ändå håller på och ändrar så gör vi eh, Lukas Bergvall till en offensiv mittfältare. Där han faktiskt kommer spela och där han spelar just nu också. Så eh, kör vi på där. Och nu har vi en premiärmatch i allsvenskan mot Djurgården på bortaplan. Och i premiären kommer jag låta som, äh, låter det vara som det är. Jag tänker inte spela med Max Anders riktigt. Jag hoppas att han kommer komma in och göra någonting i alla fall. Men vi börjar ser på här nu och vi tar tre viktiga poäng på bortaplan och det är Sulle med två och Mucolli Och äh, ja, allsvenskan hoppas jag bara vi ska kunna krypa igenom. Äh, och så lägger vi ganska mycket krut på Europa i dagens avsnitt. Men vi ska ju fortfarande spela svenska cupen. Det är matchdag emot Djurgården i svenska cupen semifinal ska spelas. Vi har spelat en del allsvenskan som vi faktiskt kan gå igenom efter matchen, men nu vill jag bara Nu vill jag bara vinna den här matchen och gå till svenska Kuppen final. Vi har lite trötta ben. I och med att vi spelade precis en allsvensk match mot Degerfors eh, som vi vann som tur är. Bolton får komma in istället för Tronza som är lite trött. Sen får Sulle spela kvar trots att han är lite halvseg. Men jag har inte jättemycket annat. Linus Karlsson kanske, men nej, det tror jag inte riktigt. Sulle är i lika god form som han var i förra säsongen, så vi kommer att låta spela. Och kom igen nu Blåvitt, på bortaplan mot Djurgården. Och vi är i svenska cupen Kan vi ta hem vårt andra silverware för den här serien? Det återstår att se. Det återstår att se ni. Men nu ska vi faktiskt kolla hur det har gått för oss i allsvenskan. Fem matcher spelade, fyra vinster och en oavgjord, vilket gör att vi leder serien. Vi har Häcken bakom oss med två poäng eh, som marginal. Sen Malmö och Halmstad och Brahmpojkarna har tio poäng. De tre lagen. Men nu är vi på en del med allsvenskan här så ses vi i svenska kuppen finalen. Uppladdningen är färdig hörni. Vi har gått som på räls i allsvenskan. Vi har inte förlorat en enda match ska jag säga. Och vi har svenska kuppen final mot Malmö FF. Uff. Nej, alltså vi har ju vunnit mot dem tre gånger i den här avsnitten redan känns det som. Så jag hoppas, hoppas, hoppas. Vi kan ta hem en buckla till Kamratgården. Lagelvan som ska göra det i Rioholm, Hausner Bångsbo, Tronsen, Piteås, Carlén, Lukas, Bergvall, Ronny Bardi, Mukolli och Sulle på toppen och vi bara klickat tillsammans. Kom jag nu. Svenska kuppen är. Hemma på Kamratgården hörni. Fan vad gött. Fasiken vad av svenska kuppen Alltså det är så fint. Det är så fint. Och innan vi fortsätter dagens avsnitt vill jag bara säga att. Når vi 500 subs på den här kanalen innan nyår? Alltså, jag vet att det är ett sånt jäkla långskott, men jag tänker att. Gör vi det så kommer jag hålla en giveaway och den giveaway jag har inte riktigt bestämt vad det kommer att bli i alla fall. Men för er som gillar gaming, för er som gillar fotbollsspel, för er som gillar fotboll så kommer det vara något fint för er. Jag vet inte om det kommer vara något FN24 en kod så ni får Fifa poäng till Ultimate-team på FC24 eller någon kod på Steam så ni kan köpa något fint spel till er själva. Men som sagt, 500 subs innan 31 december så kommer ni lova. Då lovar jag att det kommer bli en giveaway på något i den här stilen i alla fall. Nu fortsätter vi med IFK Göteborg. Vi har fått två scoutrapporter från ifrån våra scouter. Jag har skickat ut dem och letat efter en målvakt från Österrike som vi ska kika på nu. Se om vi kan ha någon backup målvakt till våran fina Rio. Det har vi inte tyvärr inte på den här scoutrapporten i alla fall. Sen har jag skickat iväg Emil Lindgren för att leta efter en portugisisk renodal striker. Hoppas han har hittat någonting. Här har vi något. Vasco Branco. Sicket namn. Sicket namn. Diego Machado. Nej. Hugo Tavares? Nej. Miguel Guterres? Nej. Och Guillermo Pinto? Nej. Tyvärr. Vi öser på med Vi kan faktiskt spela en match tillsammans som cam här nu. Vi har den om en liten stund mot eh, Hammarby. Vi har fått ett bud från Berlin på Alexander Graves som eh, inte kommer vara med i truppen heller. Eh, vi har ju samtals på högerbacken som är backup till Holm och så har vi Bolton som är en backup till Tronsen. Så vi kan faktiskt delegera det sen vi kan få lite cash för honom. Säljer han inte för mindre än 1,5 miljoner. Det är en kanongrej för jag att jag inte håller och bli av med den direkt. Få 15 miljoner. Det är ju, det är ju hugget som stucket. Men nu hörni Har vi en match mot Hammarby på hemmaplan framför er och ja, jag tänker att vi kan, vi kan spela den här matchen on cam så får ni se hur det ser ut när vi bara öser på och bara stångar allt i våran väg i allsvenskan. Nu, nu får jag inte förlora. Nu får vi inte förlora, men vi förlorar inte. Vi förlorar aldrig. Två jag Sulle och Pitel på var Det är så här det ser ut och ja, det ser ut så i varje match. Vi kan gå in och kolla den allsvenska tabellen tillsammans. Så ska vi se. 31 poäng mot 21 på andra platsen. 10 vinster, ännu oavgjord. Som sagt, vi kommer bara att krypa igenom allsvenskan den här säsongen. Obesegrade, det hade ju varit någonting. Men det är Europa vi ska spela den här säsongen och förhoppningsvis kunna förbättra vårt lag så att vi kan komma längre i Europa nästa säsong eller säsongen efter det. Alltså det går fort då nu. Det går fort. Redan i säsong tre så dansar vi genom allsvenskan. Det är helt otroligt. Vi har fått ett bud här på Renato Korea. Han är förbannad och vill inte stanna kvar riktigt för han får inte spela. Men jag har ju Max Sanders och McCaully där har vi ju. Så att vi tänker, vi förhandlar det här så att vi kan få upp, upp, pengarna lite grann i alla fall. Så att vi kan få 4,7 för honom, hade ju varit någonting. Godkänner vi 4,750 miljoner ungefär i svenska kronor från Korea där. Det är kanon. Johan Lindqvist. Nej, han ska stanna. Han ska stanna som en backup mittback. Jag har fått ett till bud på Korea. Jag tänker att vi går in och förhandlar det också. Vi fick 4,7 miljoner för förra. Se om vi kan få 5 miljoner blankt av dessa istället. Se om det, om det. går hem. Annars så skiter vi i det. 4. Nej, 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 aldrig i livet. Så funkar det inte. Hemmen. Så funkar inte inte. 4. 9. 1. Accepterar vi? Snyggt. Garanterat att vi kommer få deg för den i alla fall. Det känns ruggigt bra. Alltså, de pengarna är ju mycket. Det är ju hela Emil Holm nästan. Det är hela Emil Holm vi får in den nästan. Renato Correa har gått till Pisa för 4,7 miljoner och det är väl en A affär kanske. Låt det vara en A affär. Låt det vara en A affär. Ja, men. Styrelsen är nöjd. Då är jag nöjd. Om styrelsen är nöjd, då är nolle nöjd. Då är han nöjd. Vi har fått lite scoutrapporter här ifrån våra scouter som är ute på vift. Emil Lindgren som har hittat en ruggigt bra portugisisk anfallare kan vi hoppas. Ser mörkt ut va? men vi låter dem ligga kvar. Jag orkar inte ändra dem nu. Jag orkar inte. Jag orkar på inte. Reck har han en bra målis? Nej. Right. Oh, det är så surt. Det är så surt. Vi låter dem ligga kvar också. Ja, oh, det är trögt att vi inte får något eh, mer på den där. Den här är så fruktansvärt rolig. Globala framgångar. Då vill att vi ska gå till kvartsfinal i Champions League. Ja, oh, det vet jag inte mycket om alltså. Det vet jag inte mycket om. Gå till kvartsfinal i Champions League. Ja. Oh. Jag lägger på hänga slipsen på på väggen snart. Nu ni. nu ni. är det dags för Champions League. Vi har Bodö glimt på hemmaplan i första matchen. Nu åker vi. Nu kör vi Europaspel resten av avsnittet. I kvalet mot Bodö glimt så har jag vilat. Ronny Bargi Jim kolli. Jag har vilat en ganska bra andel gubbar i förra matchen mot Sirius som vi vann ändå. Trots att jag roterade en del. Så vi har vårat pigga bästa lag på pappret i matchen mot Bordeglimt på hemmaplan. Kan vi kvala in? Annars blir det så jäkla klimax. Låt oss kvala in då. Bordeglimt 1-1 på hemmaplan. Aj, aj, aj. Vi måste ju kvala in först för att det här ska bli ett bra avsnitt. Vi måste kvala in för att det ska bli ett bra avsnitt. Kom igen nu blodet, Upp på hästen igen! Nu hörni, det är dags. Få bort av dem mot Bordeglimt. Det är de här elva hjältarna som ska göra det. Hur vill vi göra? Ska vi simulera matchen på ett speciellt sätt bara för att vi ska kunna hoppa in och göra några byten ifall vi vill eller? Vi gör det. Vi simulerar matchen. Och så kollar vi samtidigt. Det är så viktigt nu. Det är så viktigt nu. Vi måste vinna den här matchen. För att ta oss vidare. Till. Champions League-spel. Kom igen nu Blåvitt. Kom igen nu. Aj, aj Det borde glimt med första läget här verkar det som. Den går ut. Den går ut. Till en inspark på oss i alla fall. Det var ju tur att det inte blev hörna. Då har vi bollen rätt offensivt här. Kan vi komma förbi? Oh, vi har ett skott på mål verkar det som i alla fall. Men vi blir av med bollen. Det blir ingenting utav den målchansen. Här kommer vi igen. Här kommer vi igen! Och Sulle! Sulle gör 1-0 på bortaplan mot Bodö Glimt. Åh oh, herregud. Ja, oh, jag tänker, ja. Oh. 1-0. 1-0! Kom igen nu då. Direkt efter kommer Bodö här och gör 1-1. Det såg nästan ut att vara offside. Det var offside domaren. Var inte det offside? Sicken boll till Ronny Bargi. Men vi blir av med den. Nu då? Nu då? Vem är nummer 11? Ronny Bargi. Här kommer vi nummer 10, nummer elva till 20 då. Jag vet inte vilka nummer alla har. Ah, det är kryssat i halvtid. Det är kryssat i halvtid hörrni. Bryter bollen fint där. Kom igen nu kan vi sätta fart då. Kan vi sätta fart då? Max Anders. Spelar hem den till tronsen. Tillbaka till tronsen med fin öppning. In i mitten då. Och den tar målvakten. Tullö kunde varit på huvudet där, men inte riktigt. Jag tänker göra ett eh, byte här och se om man kan sätta in eh, McCollie. Ska vi se. Han ska få spela lite nu. Mukolli ska få komma in. Det känns ändå som att Peter ska få komma in istället för... Vem ska vi ha kvar? Vem ska vi ha kvar? Vi har kvar Lukas Bergvall och så tar vi ut husse. Kom igen nu Blåvitt, kom igen nu då! Här först kommer Borde Glimt. och det är farligt läge men den går utanför. Till en hörna för Bodo. Oj oj oj. Det är farligt läge men vi bryter den. Kan vi kontra? Kan vi kontra kanske? bara Bardi till McCauley, den går inte fram. Den går inte fram tyvärr. Nu kommer borde Glimt istället. Det är, det är mycket borde Glimt nu. Ingen straff bara, ingen straff bara. Bryt bollen då, bryt bollen då. Och Rio med viktig, viktig räddning. Nu då? Trångsen på kanten. Kan han hitta in till Sulle kanske? Sulle! Straff, tog man, Någonting. Gör mål! Nej, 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 nej. Nu kommer borde Glimt här, men vi bryter den fint. Bra, tack. Kan vi hitta någon kontran kanske? Inte riktigt. Borde glimt igen. Det är mycket borde glimt nu. Det är mycket borde glimt nu. Bollen går till målvakten. Det blir Det Retur. Vi har bollen. Ta det lugnt nu gubbar. Ta det lugnt nu. Det känns som att det är så jäkla stressigt. Holm till bortre till McCauley. Den går ut till en hörna för oss. I sista matchminuten. I sista matchminuten. Och det är förläggning va? Det är förläggning va? Oj oj oj. Vi börjar första förläggningskvarten här nu mot Bodö Glimt på bortaplan. Sicken jäkla match vi har. Sicken match vi har. Nu då? Kan vi ta på någonting? Sulle, vilket läge? Vad gör han? Vad gör han? Jag har kvar bollen dock. Oh, det är en hörna för oss. Det är en hörna för oss. Fronsens skott går ut i en hörna. Och! Den går ut. Det såg ut som det blir mål. Det såg ut som det blev mål. Ronny Bardji har inte varit supervass. Jag tänker faktiskt ta in Thomas Santos istället för honom. Lukas Bergvall helt slut. Men han får fortsätta. Han spelar ganska bra. Inhoppade Peter har inte gjort det lika bra som jag hade hoppats på. Men där är första förläggningskvarten slut. Det är en kvart kvar som avgör om vi ska få. Europa spelar inte. Eller så blir det straffar. Kom igen nu Blåvitt. Kom igen nu Blåvitt. Bode kommer direkt här. Skott i täck. Skott i täck igen. Skott i täck igen och Rio tre skott i täck bra jobbat hauster och bångsbo. Uh, jag är så nervös, jag är så nervös. Det är mycket borde glimt nu. Det är mycket borde glimt nu, men Rio är där och räddar dagen återigen. Här kommer han, Emil Holm, Emil Holm. Det är till, borta, till och borde glimts målvakt ta den och det är straffläggning. Det är straffläggning. Jag kommer bara låta det som det är. De bästa straffskyttarna kommer skjuta först. Mumbagna för han missar. Han bränner. Sulle. Han bränner också. Och där är ju Glimt 1-0. Hur kan Sulle bränna den straffen? Hur kan Sulle bränna den straffen? Emil Holm sätter den. Han är säker från straffpunkten. Grönbäck sätter också. Tronsen. gör mål. Gött, gött, gött. Oj, oj, oj. Gullixen för Bode Glimt. sätter. Med Du missat en straff. Tack. Tack, tack, tack. Låt Saltnäs missar nu. Nej, jag är är mål. Lukas Bergvall. Han missar och vi är ute ur Champions League. Vi är ute ur Champions League på en straffläggning. Fasen ah, också. Ah, det är så ja. surt. Det är så surt. Vi får bara satsa på att vinna allsvenskan den här säsongen. Det har vi nästan redan gjort, men det är så tråkigt. Det är så tråkigt. Vi har 41 poäng kontra BK Häckens 31. Vi öser på med här nu hörni. Så. Eh, ja, det är så surt. Det är så surt. Vi har också fått en jäkligt bra anfallare här. Estavia Brito. som är mellan 59 och 79. Kan bli 75 till 94. Han ska racka vägen upp. 15 bast. Han inte kunna bli något utöver det vanliga. Men. Eh, och det tär på mig. Det tär på mig att vi åkte ut Champions League så tidigt. Jag kanske inte kan förvänta mig något annat. Vi är fortfarande ett ungt lag. Vi har eh, framtiden framför oss kan man lugnt, lugnt säga. Så eh, ja, det är bara att ta nya tag igen. Nästa säsong, då lovar jag er att vi ska gå till Champions League gruppspel i alla fall. Men nu är vi på här en del med nu. Ljuset är faktiskt inte helt släckt. <laughs> jag hade missat att eh, åker man nu kvalet så kommer man ju faktiskt till Europa League. Så vi har ett gruppspel i Europa League faktiskt. Och det är match då direkt mot Cluj. Eh, ja, vi simulerar det tillsammans. Hoppas vi kan ta poäng här. Vi tar tre viktiga poäng. Kan vi satsa på ett slutspel? Kan vi satsa på ett slutspel här i Europa League? Det har blivit dags igen. På bortaplan mot Antwerp. I Europa League. Och eh, som ni vet så gick det ju jäkligt bra förra matchen. Eh, och jag hoppas vi ska kunna fortsätta på det spåret. Jag kommer spela Santos istället för Holm. Han är tokig Santos nu så jag låter honom spela. Det kan vara en miss men jag hoppas inte det. Oh, det kanske var en miss. Passar också. Aj, aj, aj. Hugo att spela Santos på 5,1 i betyg. Ja, då... Då är... Han är inte värd startplatsen. eller Emil Holm ska vi spela. Innan vi går vidare i allsvenskan bara vill jag bara säga att vi har en ruggigt tuff motståndare i vår Europa league -grupp, som ni kommer få se snart. Jag kommer inte avslöja någonting utan jag vill att det ska bli en liten överraskning. <laughs> Claudio Guedes. Välkommen. <laughs> välkommen. Fasiken Va, vad han ser ut att kunna bli bra alltså. Leandro Cruz lika så. Shiges vilka gubbar vi får. Vi kan ta Alexander Pereira också. Jag tror inte han kommer bli något vidare men vi kan ta upp han. Vi kan ta upp han. Och nu har det blivit dags ni. Mot Manchester City i Europa. <laughs> Europa League. Vad är detta för något? Ja, det ska bli ruggigt kul i alla fall. Mot City. Kan vi ta det? Kan vi ta tre poäng? Kan vi ta ett poäng mot City som kommer till Gamla Ullevi? Det återstår att se. Mot City. Kris. Kris, <laughs> Emil Holm gör mål mot City och Phil Foden gör mål mot IFK Göteborg på bortaplan. Vi tar ett kryss hemma mot Manchester City. Vad är det som sker alltså? Vad är det som sker? Och nu ska gruppen byta riktning och vi får City i ett eh, returmöte på Etihad. Vi ska till Etihad Stadium och spela fotboll. Max Anders kommer få spela istället för McCauley. Eh, annars kommer jag nog. Eh, oj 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 oj. Så där kan vi inte göra. Peters ska få göra plats för kanel. Och annars är elvan oförändrad som den brukar vara. Kan vi ta en? Kan vi göra det? Åh, oh, herregud. Nej. Det är så här det skulle se ut. Det är så här det skulle se ut på på gammal Lulev också. Gissar jag på. Han börjar bli dyr nu, Sanders. 10 miljoner euro drygt. Men vi tackar nej. Vi tackar nej. Han måste vara kvar. Han måste vara kvar. Och nu har ni en till Europa League match mot klush. Hur ser det ut i tabellen? 4 poäng. City har sju och Antwerp har nio. Så vi måste vinna våra båda matcherna mot Clush och Antwerp. Jag bara håller tummarna på att det kommer ske. Jag kommer spela Peters i eller jag kommer spela med. Eh, Max Anders istället för med Colley. Canale kommer komma in istället för Peters och annars kommer jag låta det vara som det är och vi måste ta tre poäng nu mot Clush. Kom igen nu då. Såja, såja, det är så viktigt. Det är så viktigt med de tre poängen. Det gör att vi har chans att gå vidare till ett slutspel i Europa League och vi har en match i allsvenskan. Sista matchen. Vi har vunnit allsvenskan. Jag kommer spela med en on cam bara så ni ska få se när vi vinner allsvenskan, men jag kommer rotera elvan ganska drastiskt för att vi behöver våra friska ben och eh, det är kul att få låta ungdomsgubbarna vara med och spela lite grann. Han Petersen kan få komma in istället för Hausner också. Santos kan få spela istället för Roni Bargi. Eh, annars. Skinner kalla eller Felix Eriksson kan få spela istället för Emil Holm så slänger vi den här matchen lite grann. Vi kan vinna ändå. Who knows? Who knows? Vi vinner med 2-1 ändå. Vårt B-lag mer eller mindre vinner. Sista matchen i allsvenskan och vi har tagit återigen en buckla hem till vårt kära, kära Göteborg. Ruggigt viktig match. Vinner vi mot Antwerp nu? Så har vi faktiskt. Eller då, då, då är vi säkrade. Vinst behövs mot Antwerp för att ta oss vidare i det här Europa League gruppspelet. Ska vi bara spela med den här elvan? Ronny Barg, 83 ratad. Han är ju bäst i allsvenskan, bäst i Sverige. Kanske, ingen aning hur Kulusevsku har lekt sig Men nu trycker vi tillsammans. Gilla den här videon nu. Ta den här 20 likes när du kollar på den här videon. Då går vi vidare. Och om den inte har 20 likes, make it happen ni. 3, 2, 1. Heja Blåvitt! Kryss, det räcker inte. Det räcker inte i 79 matchminuten. Det räcker inte. Tyvärr. Tyvärr hörni. Fasiken. Men vi fick spela Europagruppspel. Ruggigt kul. Vi har slutspel i Conference League. Vi har slutspel i Conference League. Men hörni. Slutspelet i Conference League. Det dras in redan i början på nästa säsong. Så att vi kommer spela det i nästa avsnitt. På den här videon. Ska vi va, Vi slår. Vi säger det. 25 likes. 25 likes då släpps nästa video direkt när jag ser det och annars kommer det där komma upp två, tre dagar efter denna. Men 25 likes på den här videon för våra fina resultat i Europa och för en till allsvensk så Då vore det helt, helt underbart. Stort tack för att just du har kollat på den här videon. Du är helt underbar. Vi syns när vi syns nästa gång. Ha det så länge. Puss och kram. Meni.